Vi är välkomna tillbaka till Ljungbyheds motorbana och det börjar bli väldigt, väldigt välfyllt här ute med publik precis överallt. Parkeringarna börjar bli fullsatta och det bara drösslar in folk som antingen tittar på racing eller runt i eventområdena. Och vi ska förbereda oss inför ett nytt fräckt race. Det handlar om Radical Cup Scandinavia och då har Mr. Radical, Filip Svensson, tagit posto vid min sida. Ja, men vad härligt. Tack Thomas. Fantastiskt kul att vara på hemmaplan, Ljungbyheds motorbana där vi har vår bas. Alltid spännande med STCC-helgerna här och välfyllda läktare, mycket publik och härlig racing. Det är ju det. Det är härlig racing. Det är härlig stämning att gå här nere också där. Det börjar bli riktigt trångt precis överallt. Och mitt i smeten så linear vi upp ett bra gäng Radical bilar. Är de 16 stycken där ute? 16 stycken bilar till starten av tävlingen och många välbekanta ansikten. Givetvis våra mästerskapskombatanter, men även några som hoppar in och gör någon enstaka race under säsongen. Ett mästerskap där vi har Stefan Petrovic uppe i ledning i mästerskapet. Mannen som har solklart plockat flest segrar här på Ljungbyhed i Radical. Ja, han har varit noga med att påpeka det själv, att han är den mest vinstrika föraren på Ljungbyheds motorbana när det kommer till Radical Cup Scandinavia. Han är god, vår fina vän Stefan, men en superduktig förare, började egentligen sin Radical-karriär här på Ljungbyhed, så att han har väl ett litet extra hjärta för detta. Han fick dock nöja sig med en tredje plats här ute sist. Ja, precis. Vi körde ju ett hit igår och han kvalade in som trea. Stefan, sen brukar han ju vara väldigt startsnabb och göra bra uppkörningar i starterna på racen. Men vi fick en incident så det var en safety car start. Så hans moment försvann lite grann där, som han själv beskrev det. Men så är det. Men vi fick norsk seger, Erlend Olsen. Precis, Erlend som mönstras ut av Autotech Sport ifrån Norge. Han har vi honom i bild. Fantastiskt duktig förare. Han slår knogarna i varandra och laddar hjärnet. Han har visat superfina kvaliteter. Kommit in här och debuterar i Radical Cup Scandinavia. Vi såg honom även på pallen under Radical World Finals nere i Portimao i höstas. Så att, det här är ingen duvunge, har kört Carrera Cup tidigare, så ska bli spännande att se vad han kan göra från ruta 2. Han plockade hem segern igår och klättrade upp på andra plats i mästerskapet. Johan Lander tog hand om andra platsen igår, kommer att starta från pole position här idag. Det ska bli intressant att se hur Johan förvaltar den där poleplatsen. Ja, verkligen. Han letar ju fortfarande efter sin första seger i Radical Cup. Han har varit så nära, han har varit så snabb. Inledningen på säsongen så har han visat att farten finns där. Men han har inte riktigt fått ihop de sista detaljerna för att liksom sy ihop säcken. Så jag vet att han är frustrerad över det, men vi får se om han kan behålla lugnet ifrån pole idag. Jag tror han vad han kommer göra. Alltså, det blir intressant att se oss då med Stefan Petrovic från ruta 3. Rasmus Hedberg med där från ruta 4. Rasmus, ska vi se, är ju en bekant för SCC-publiken och SCC. Så att, det ska bli intressant att se. Härligt, Rasmus. Han gjorde ju ett fint kval. Kvalade in på dubbla fjärdeplatser i de här racen. Hade en härlig fight i gårdagens race tillsammans med Jesper Fristedt, Gustav Emanuelsson och även Jörn Martin Ahlerud. Det var en kvartett som skiftade positioner till höger och vänster. Men nu ser vi banorna. Bilarna rullar ut på banan här, Thomas. Ja, de gör det. Och de kommer att ta sig runt ett varv här för att ställa upp på griden, på plattan, innan de börjar på sitt formationsvarv. Vi kör ju rullande start. Mm. Det är ju någon speciell anledning för rullande start. Det finns lite olika skäl för det här med rullande. Det är både säkerhetsmässigt, även påfrestning på bilar och de här grejerna. Ja, men det finns ju lite olika aspekter att ta hänsyn till vilket startförfarande man kan göra. Vi har valt det formatet eftersom det passar våra bilar ganska bra. Vi tycker också från serieorganisationen att det är ett ganska säkert sätt. Risken med att ha en bil som kanske får motorstopp i en stillastående start och man kanske missar den bilen och så blir det en kollision. Så vi tycker det är ett bra sätt att komma in i den här klassen och liksom på ett bekvämt sätt, och samtidigt så blir det dramatiska starter för publiken. Ja. Det blir det. Då ska vi linea upp de här ute och så får man ett formationsvarv innan vi rullar iväg på.
innan vi rullar iväg då på uppvärmningsvarvet. Där vi som sagt kommer att se Johan Leander startar nummer 25 längst framme. Nummer 911, Erland Olsen där bakom. Stefan Petrovic, nummer 42. 33, Rasmus Hedberg. Nummer 89, Jesper Fristedt. Nummer 14, Ludvig Bäck. Jörn Martin Arlerud startar nummer 55 där bakom. I fjärde ledet sen med Gustav Emanuelsson, nummer 23. Torbjörn Hallenheim, nummer 69. Nummer 19, Fredrik Stillman med, tillsammans med Filip Miller startar nummer 47. Marcus Idrén, nummer 12, nummer 70 Patrik Larsson, nummer 92 Jan Albrektsen, nummer 36 Johan Lindberg och nummer 68 Lars Myllinen. Saftigt startfält. Härligt att se bilarna line upp här på griden för att alldeles strax då påbörja sitt formationsvarv. Det tillkommer nya chaufförer och nya förmågor hela tiden. Det växer bra Radical. Ja, men det gör det. Vi har en positiv trend för Radical och vi har ju precis fått norska kollegor också i form av Autotech Sport som har sitt säte på Rudskogen motorbana. Det är ju en fantastisk anläggning där. Så de har blivit norska återförsäljare för Radical, vilket vi tycker är jättekul att fått in kollegor. Så att vi ska åka till Rudskogen i augusti och köra ett race där. Det blir fantastiskt spännande. Ja, det är en häftig anläggning, den där Rudskogen Motorcenter. Men inte lika härlig som Ljungbyhed. Nej, absolut inte. Ljungbyhed har ju den följden man ser hela banan var man än står. Det gör man ju inte på Rudskogen, för den försvinner ner, slaktar, sving och allt vad det heter där borta bakom. Ja, massa konstiga namn. Ja, det är det. Absolut. Nej, de är härliga. Våra goda vänner från Norge som gör det här fantastiskt bra. De står ju då med Erlend Olsen och Jörn Martin Arlerud som vi känner väl till sedan tidigare säsonger också. Härligt, ser vi bilarna då ut på banan och värmer upp däck och bromsar så gott det går från sida till sida och gjuter ner så mycket energi som möjligt i däcken. Och nu ska vi nu se om de börjar formera sig. Johan Leander här startar nummer 25 i den svarta bilen, intar sin position från pole position. Nu får vi se om Stefan hittar på någonting där. Petrovic från tredje rutan då. Det är som så här, han är startsnabb och brukar vilja utnyttja de här ordentligt. Men det är inte världens enklaste att komma fram här heller. Nej, det var ju tajt igår. Men samtidigt så går det ju väldigt, väldigt fort. Och det bjuder ju inte lite misstag. Så vi får se vem som gör minst misstag helt enkelt. Ja, den är ju speciell inbromsning här efter rakan. Det vill ju få ner... Det vill att du kommer in på rätt sätt, för att liksom, även om du kommer förbi och kommer in på fel sätt så är det omkörd sen du kommer ut i lilla rakan. Så är det gäller att tänka 3-4 kurvor längre fram, men det struntar vi i nu. Det är dags att åka. Radical Cup Scandinavia! Petrovic försöker bli lite klämda på insidan. Men det är Leander som är snabbast in. Det är väl Johan som ska klara av detta. Jajamensan! Sida vid sida, många bilar här, men det ser väl ut som att hela fältet tar sig igenom snyggt och prydligt. Sitta där har vi Petrovic uppe på andra platsen, precis som vi förutspådde Thomas, så gör han en kanonstart. Han var väldigt, väldigt länge på insidan där och så hittar han luckan förbi då Olsen. Det är Johan Leander i ledningen för Stefan Petrovic och Erlend Olsen på en tredje plats. En annan som gjort en fin start är nummer 14 i den blå orangea bilen, Ludvig Bäck, som hade en tuff eftermiddag igår och var med om en liten startincident. Fick jobba sig upp genom fältet, men som sagt, nu uppe på fjärde platsen. Johan, han drar upp en liten lucka direkt i fronten. Han är så sugen på den här vinsten. Och jag skulle kunna tänka mig att han gärna vill se Petrovic och Erlend Olsen börja fightas nu kanske. Absolut. Han är där bakom. Både Hallenheim och Fristedt var uppe och nosar lite grann också. Vi har på femte plats just nu. Ja, ser vi de här grabbarna som hade bra fight igår också med Fristedt som har gjort en bra start. Hedberg, han tappar ju en position här i starten då. Den här gröna nosen, gröna färgen som vi gärna känner igen FH Racing för. Ja, det går inte att missa. Det går inte att missa. Nej. Titta hur väl man gör det i gräset så lyser den gröna med. Hedberg just nu på femte plats, fjärde platsen förlåt, med Fristedt på en femte.
Leander har fått en liten lära en halv sekund och sen är det stentufft mellan Olsen och Petrovic. Och nu ser vi nog att det är ett försök in i K1 från Olsen. Petrovic håller emot, men Olsen han verkar fått igång däcken tidigt här i racet. Kanske sugen på att ta tillbaka den här placeringen från Petrovic, misstänker vi. Tack. Det här bild startnummer 19, Erik Stillman, som duelleras med. Det är Gustav Magnusson som är ute och klipper lite gräs precis i kanten av banan. Det är små marginaler för de här förarna och cirka 200 km/h ingångshastighet i kurva 5. Särklass snabbast av alla klasser som kör den här tävlingen den helgen. Det är spektakulärt. Misstaget av Ludvig Bäck. Eller är det något problem för honom? För det går väldigt, väldigt långsamt för Ludvig. Kommer ut här nu på raksträckan. Verkar som han har fått upp farten igen, men någonting måste ju hända för Ludvig på fjärde platsen. Kan ju ha bromsat på sig precis utanför bilen som inte såg då. Så fått... Alltså missar du högern in i det här knicksjack i sektion 3, sen är det ju soprökt innan de kommer ut på rakan. Ja, men det är inte utrymme för någon misstag alls på den här banan under de här förhållandena. Det är så tajt. Vi hade ett bra exempel under torsdagsträningarna när topp 8, de var inom en halv sekund hela topp 8. Det är väldigt tajt. Men fortsatt stabilt här för Leandro i toppen. Ja, tappar lite grann just nu, men... Just nu så har vi lila tid på Johan Leander, så han... Är de här 6-10 någonstans? Det är ju, han är nog lycklig att de ligger och fightas där bakom just nu. Topp 3 och här i bild lekar bilarna. Rasmus Hedberg på fjärdeplatsen har öppnat upp en liten lucka ner mot Jesper Fristedt som håller femteplatsen. Jesper som faktiskt har racet snabbaste varv här för lite Fristedt. Ja, men det är jättekul att se Jesper. Han är ju en fantastiskt snabb förare som har inte jättemycket racerfarenhet sedan tidigare, men har visat fantastiska kvaliteter i inledningen på mästerskapet den här säsongen. Så att, det ska bli spännande att följa hans utveckling efterhand där. Fortsatt då Leander för Petrovic och Erland Olsen i toppen. Men de är väl samlade nu, Thomas. Mm. De är det. Rent däcksmässigt, när vi snackar om att få upp temperaturen, när börjar de liksom gå över gränsen? Efter hur lång tid? Alltså, om man ser till kvalen som vi kör när de flesta lägger på nya däck, då brukar vi se poltiderna komma kanske 2/3 in i kvalet. Så att de är ganska tåliga de här däcken och det går att pusha dem ganska hårt. Det man ska ha med sig, det är att vi kör 3 race den här helgen. Mm. Så du ska få ett sätt att hålla både kvalificering och 3 race. Så frågan är, hur mycket vågar de använda däcken just nu? Eller ska de försöka kanske vara med i race 3? Och det är bara inte lätt när man sitter där och har 2 galningar jagande bakom en halv sekund eller liksom börja tänka däck. Jag kan garantera att Johan Leander spar inga däck just nu i alla fall. Det är en sak som är säker. Men just nu i tidtabellen så har vi lila på Rasmus Hedberg. Just nu noterar då för snabbaste varvtiden 50,751. Men det är väldigt tajt. Hela topp 5 kör alltså nu nere på 50-tider. Det skiljer ungefär en tiondel eller 2 på den snabbaste varvtiden mellan topp 5. Mm. Ja, det är... Ser ut som att Hedberg, han närmar sig lite grann i fjärdeplatsen. Ja. Och sen är det lite grann att titta på Leander. Han tappar lite grann i sista sektorn. Men sen sätter han ju utgången, han sätter första svängen. Så då... Den där 6-7-10-delarna, de försvinner i avslutningssektorn, men sen sticker han ifrån igen. Mm. Ja, men han har visat tidigare under säsongen och han är en förare som gillar höga hastigheter, snabba kurvor. Sektor 3 på den här banan är ju väldigt mycket mekaniskt grepp, väldigt tekniskt parti där det inte går så fort. Så det kan vara så att han trivs mer genom det här partiet vi nu ser där de kommer i 170-180 km/h genom de här svängarna. Det kan ju också bero på hur man ställer in bilen lite grann, var man vill att den ska vara snabb i vilka partier. Men man kan väl säga bilmässigt att
60% mekaniskt grepp, kanske 40% aerodynamik. Det är ungefär balansen på de här bilarna, men väldigt, väldigt utstuderad aerodynamiskt. Så att, de ser ju väldigt snabba ut, om man säger så. Wilson uppe, nu kommer attacken, nu kommer den på insidan. Det är nästan för tätt. Han ville alltså, förbi, men Stefan var inte riktigt med på att där är min plats. Kom inte här och kom. Samtidigt tufft att Stefan där verkligen går in, men då, samtidigt så litar man på vad som chaufför också om man vågar stänga så pass hårt. Ja, men det är skickliga, förare och de har ju fått lära känna varandra här under ganska många race nu den här säsongen, så att snyggt försök, men respektfull körning. Det gillar vi ju. Och Hedberg fortsätter plocka in, så att det sitter snabbaste 50,7, eller race snabbaste där bakom och nosa in hela tiden på de framförvarande. Johan Leander drar ju stor nytta av det här nu att då Petrovic och Olsen börjar fightas. Han får ju lite fri led och kan bara titta framåt istället för att titta backspegel. Så har vi en varvning som Lasse Mühlen snyggt och prydligt går åt sidan, släpper förbi topptrion. Ja, vi har lite olika bilmodeller i den här, det ska vi också tillägga. Man ser skillnad på bilar, vissa bilar känns ju, alltså Mühlens bil känns lite mindre än de andra. Ja, det stämmer. Det är fyra stycken bilar som är längst bak, det är ju instegsmodellen SR1. Och sen är de andra 12 bilarna då, Radical SR3 för resten av slanten. Och det är ju vår huvudkategori i serien. Härliga bilder här runt Ljungbergs motorbana när vi nu har... Ska vi se vad vi har kvar på klockan? 9.26, eller 9.20, knappt 9.00 kvar att åka. Fortfarande gott om tid att avancera här i fältet, men fokus just nu mellan Stefan Petrovic och Erlend Olsen i kampen om andra platsen. Leander får den där, han dryger sekunder nu, har han smitit iväg. Tjänade rätt så bra lite grann i varvningen, fick en bra timing på det också. Ja, han ser ut att ha det här. Och nu ser vi två bilar av banan samtidigt. Vi ser Gustav Emanuelsson här i bilstart nummer 23 som gör en liten vid åkning genom kurva 1. Det mest intressanta var Olsen där bakom som var ute och åkte. Exakt, precis när bilen växlade där. Fortfarande kvar på tredje platsen väl? Jo, det är han, men nu har han helt bara precis på ryggen. Som vi ska se. Ser vi ett omkörningsförsök då av Gustav Emanuelsson som gör ett sent dyk mot Erik Stillman, men han får ju inte stopp på bilarna. Det var ganska överoptimistiskt ifrån Gustav, men skam den som ger sig. Liten power slide upp på asfalten igen. Men Thomas, nu har vi en ny fight här att studera när helt plötsligt Rasmus Hedberg har fått nos på Erlend Olsen och Stefan Petrovic kommer på insidan. Leander blev lite upphållen där i varvningen, fick släppa av lite grann i snabba S-et. Och då hugger Stefan direkt där bakom. Mycket som händer just nu alltså, men Stefan Petrovic i kapp Johan Leander om första platsen. Han är ju det. Vi ska inte glömma Fristedt där bakom också. Jesper Fristedt som vi har i den vita bilen på femte platsen här i bild. Han har också anslutit han, här han till topp 5. Han har smugit med Hedberg upp där uppe. Och vi har fortfarande drygt 7 minuter kvar på klockan, så det här är långt ifrån över. Härlig racing från Ljungbergs motorbana här i Radical Cup Scandinavia. Släpper lite grann för Leander, så har vi ytterligare en varmning, håller snyggt undan, inga problem alls. Se om Johan då kan få upp tempot lite grann igen och dryga ut. Han har hade 3/10 för passage och det är absolut ingenting i de två emellan just nu. Ytterligare en passering ut här på start- och målrakan. Här ser vi nu Hedberg är väldigt tajt på Olsen. Wilson går in och täcker lite grann. Det får se vad Hedberg, han missar ju bromspunkten och klipper en floppy pin istället. Då släpper han alltså förbi sig. Jesper Fristedt upp på fjärdeplatsen istället. Frågan om det till och med var kontakt där och att han blev lurad på Olsens inbromsning. Ja, kan mycket väl ha varit så. Men alltså ett misstag eller kontakt för Rasmus Hedberg som tappar
Och då har Jesper Fristedt helt plötsligt kommit in och är uppe i bakvingen på Erlen Nilsson här och i fighten om tredje platsen. Tänk om Jesper Fristedt kan komma upp på pallen här på hemmaplan dessutom. Vilken grej. 6 minuter kvar att åka. Johan Leander för Stefan Petrovic. Nu har Leander fått de där 6 tiondelarna igen. Vi ser vad som händer där bak. Han missar nog, han får helt enkelt stopp på bilen. Nej. Rasmus, och han är tvungen att väja för att inte ta baken på Erlen där. Samtidigt jättebra, alltså, det är rätt kallt att kunna känna det här, liksom, jag har klantat mig, jag viker undan. Så att annars så smäller ordentligt. Och de kör ju drygt 200-210 km i timmen på raksträckan. De bromsar ungefär när det är 70 meter kvar till kurvan. Så att det är på absoluta marginalen. Ja, kul att se skickliga förare gör upp om det här racet på Ljungbergs motorbanan som sagt. Vi har nu 5 minuter kvar på klockan. Just nu är det Stefan Petrovic som är snabbast på banan. Han är noterad på 50,680. Men det är ganska exakt bara en tiondel mellan förarna de snabbaste varvtiden. En liten andningslucka nu ner till Fristedt. Men det går inte att slappna av en sekund där inte. Inte för en sekund. Det räcker med ett litet misstag. Sen är Fristedt där och hugger. Start nummer 89 där i bild. Ja, man börjar se att de svajar lite grann med bakändan här genom sektor 3 nu. När det börjar närma sig slutet mot racet. Däcken, de får jobba hårt. Grabbarna spar inte på någonting och som sagt Johan Leander som jagar sin första vinst i Radical Cup Scandinavia. Han har varit på pallen flertalet gånger och han har visat att han är en extremt snabb förare. Tvåa i kvalet igår och startade pole position idag. Bara några varv kvar för honom att hålla sig i skinnet och plocka hem den där första. Det var coolt. Ja, härligt. Vi håller nästan tummarna för Johan. Vi ska ju inte vara partiska här inne, men det hade varit kul att se en vinst för honom. Det kan bli intressant i race 3 sen, i och med att de matar sönder däcken mer eller mindre nu i den här fighten. Ja, precis. Det är ganska varmt ut idag. Solen är framme. Det är hög temperatur i asfalten, så att ja, allt kan hända. 3:30 kvar att åka. Varvningar på gång igen för ledarduon. Leander sitter och tittar stumt i backspegeln på vänster sidan. Ser man och Stefan Petrovic som ligger precis nu 3 tiondelar bakom upp i växellådan. En varvning där, men snyggt åt sidan. Så att fighten fortsätter. Nu börjar Stefan blinka lite med lamporna. Försöker och störa Leander längst fram i täten. Det hade varit väldigt spännande att ha en lite radiokontakt med föraren. Ah, tycker du inte det, Thomas? Jo. Jag tror inte de hade svarat oss då. Nej, det tror inte jag heller. Hej, detta är Thomas från kommentatorsbåsen. Jag är tyvärr upptagen just nu, så jag har lämnat meddelande. Nej, jag tror inte vi ska störa någon av dem där. Det är så full fokus. Absolut, vi sätter blicken istället på tv-skärmen när vi nu är nere med 2,5 minuter kvar på klockan. Kan det vara 4 varv kvar, tycker jag? Ja, det kan väl vara 3-4 varv kvar här. Mm. När klockan är nere på 0 så ska vi åka 1 varv till. Så att, jag tror nog att Johan gärna hade sett att målflaggen kom ut direkt. Gärna nu, ja, tror jag. Absolut. Men, bakom så har Erland fått släppt förbi Jesper Fristedt. Fristedt uppe på pallen i sitt hemmarace här. Har du varit fantastiskt duktig under helgen. Kul för Jesper, se om han kan hålla kvar i detta. Men frågan om Erlen, han gjorde något misstag eller om det är en snygg omkörning helt enkelt. Mm. Men det ser ju ut som Jesper öppnar en liten lucka. Ny passering förbi nu med 1:36 kvar på klockan. Det är ungefär 3 billängder mellan ledande Johan Leander och Stefan Petrovic på andra platsen. Se, det blir han med varvningen också, kommer ut på raksträckan om han får den där på utseende. Ja, det är snyggt.
tråkigt när det blir förändringar på grund av varvningsmässigt. Hedberg gör det bara efter sin påbromsning. Han ligger mot bra snabba varv där på femte plats just nu, Rasmus Hedberg. Men det är väl lite för kort med tid för att han ska kunna utmana Olsen och Fristedt om en pallplats. Ja, det är tajt om det, minst sagt. De pushar ju på. Vi har lite gröna sektorer ifrån toppförarna, så att de har ju ingen ambition om att sänka tempot någonstans i alla fall. 45 sekunder kvar. Det blir det precis att de kommer få sist ett varv kvar när de kommer förbi. Det är lite grann snabbt de tänker marschera fram tills dess. Jag tror att Johan Leander, han står upp och kör just nu. Han sitter nu så här och rycker i ratten. Du vet som man gör när det går långsamt i uppförsbacken. Samtidigt som han tar en defensiv linje in i kurva 7. Stefan Petrovic är ännu uppe i bakvingen på Johan Leander och stressar honom. Tittar på insidan, men... det är nära ut på startmålrakan här för 6 sekunder kvar. Klarar de? Ja, det är precis. Fick vi last läppskylten eller inte? Jag tror inte vi fick upp den faktiskt. Jag tror inte vi fick det. Timing visar näst sista varvet, va? Ja. Ja, Petrovic är hungrig. Samtidigt som... Titta Jesper Fristedt, han är nu bara en sekund bakom Leander och en halv sekund bakom Petrovic. Han har inte gett upp om en högre valör. Ja, för Leanders strategi, drag han gjorde där i förra varvet, sinkade ju väldigt mycket fart. Kan det till och med vara medveten? Han känner liksom, får jag upp Fristedt där bakom så måste Petrovic titta till. Och så åker Petrovic av! Petrovic av, kommer för långt ut i utgången på start- och målrakan. Och gör en 360-spin där ute. Stefan Petrovic gör ett dundermisstag ut på sista varvet. Ja, verkligen. Han satsade allt vad han kunde för att få en så snabb utgång som möjligt. Ajaj, och han står still på banan. Frågan är vad tävlingsledningen gör åt detta. Ute på, som sagt, på sista varvet. Med Johan Leander i ledningen för Jesper Fristedt och Erlend Olsen just nu på tredje platsen. Vilken avslutning vi får här, Thomas. Johan Leander kommer runt sista svängarna nu innan han ska ta målflaggen. För första gången i sin karriär kör han hem en seger i Radical Cup Scandinavia. Johan Leander före Jesper Fristedt som tar hand om andra platsen. Erlend Olsen in på en tredje, Rasmus Hedberg på fjärde. Fantastiska bilder vi får, Thomas. Underbart, underbart att se. Och Erlend Olsen då tillbaka upp på pallen. Men jösses, Stefan Petrovic. Vad hände där? Ja. Alltså, han har hela racet tappat den utgången till Leander. Så jag misstänker att... Vi ska se här när vi får reprisen. Han tar mycket curbs på insidan. Bilen studsar över rakan och han bara missar utgången helt enkelt. Där ingenting gör. Han laddade allt. Allt laddade Stefan Petrovic ur sista svängen, men han laddade för hårt. Ja. Samtidigt cred. Plattade mattan är det som gäller. Tur att ingen klipper honom där också. Alltså, det kunde ju blivit en ordentlig kollision där, men... ja, han laddade allt. Han misslyckades med det, men... Jag står där pall ute. Jag undrar vad han säger till sin mekaniker Elias just nu. Jag tror Elias har skruvat av radiokommunikationen just nu. Nej, snöpligt såklart för Stefan, men... desto roligare för Johan Leander som kör hem sin första seger, Radical Cup Scandinavia, på Ljungbyheds motorbana. Fantastiskt härligt. Och Jesper Fristedt, vilket race han gör. Ja, han var ju lite lådan är på sjätte platsen, nästan femte, sjätte, och var lite... Han var lite off. Ja, men han låg där och liksom, tuggade på, men...
startade ju som sagt på femte platsen och kör upp sig till en andra plats. Det är ju, man gjorde ju inga misstag, hade bra tempo och gjort ett fantastiskt race. Det är bara lyfta på hatten och gratulera. Absolut. Jämnt och fint race hela vägen och dra nytta av de andras misstag också. Liksom det kan inte bli bättre. Härligt, härligt. Du, Thomas, jag lämnar över ordet till dig för att gå igenom lite resultat. Så ska jag smita ut till prispodiet och se om jag kan ta hand om våra valörförare där. Det får du göra. De är väl förtjänta där nere utav lite pokal och lite skumpa. Johan Leander plockar hem segern för Jesper Fristedt, startar med två på en andra plats. Erland Olsen på en tredje, Rasmus Hedberg på fjärde, Ludvig Bäck femma, Björn Martin Allrud smiter in på sjätteplatsen, Erik Stillman på sjunde, Gustav Emanuelsson den åttonde, Torbjörn Hallenheim på nionde och Patrik Larsson avslutar topp 10 i Radical Cup Scandinavia. Bra race. Det ska bli intressant att se. Sen i eftermiddag. Lite grann som Filip är inne på. Så hur mycket däck, hur mycket grepp har de kvar? Och hur hungriga är de? Vi kan misstänka att det är en viss Stefan Petrovic där som är mer än hungrig. Vi ska se om vi kan få ett litet snack där nerifrån också med Olsen. Den här dagen var Johan Olsen. Mycket bilar i backspegeln. Ja, det var det. Det var lite av allt bak där, så bara pröva att hålla fokus och koncentrera mig framöver. Vilket gillar du mest, att jaga eller bli jagad? Ja, det kommer lite an på. När du har så pass raske bak där så är det ju lite skift att bli jagad. Grattis och välkommen till pallen. Tack, tack. Väldigt glad här. Ja. Vilket vi inte gör inom racing. Bredsladdar sparar man ingen tid på. Det är lätt att chaufförerna kommer ur sina bilar. Få av sina hjälmar där inne. Vi tar väl lite snabbt att kolla vad vi precis har genomlidit. Det är fel ord att säga. Avnjutit får vi väl säga. Radical Cup Scandinavia. Där vi satt och väntade på Stefan Petrovic skulle göra den där fantomstarten. Men blev lite klämda på insidan från tredje rutan. Försöker hitta luckan. Kommer i alla fall bli Erland Olsen upp på andra platsen då för Petrovic. Och sen börjar den här eviga jakten mellan Johan Leander längst fram i spetsen och Stefan Petrovic där på andra platsen. Olsen var uppe och nosade lite grann ett par gånger. Försökte komma förbi. Men Petrovic var stenhård i varenda liten situation. I alla upplåsningar där bakom sen fick vi se. Lite snabb gräsklippning. Rasmus Hedberg var på väg upp genom fältet, men lite för ivrig. Och att undvika en större kollision valde han att gå åt sidan på banan och klappa en liten floppis. Men Stefan Petrovic, han kämpade in i absolut det sista, på näst sista varvet då. Gör det här lilla misstaget som slutar med att han blev parkerad ute på rakan istället för att kunna kliva upp på pallen. Johan Leander plockar hem sin första seger i karriären i Radical Cup Scandinavia. Med Jesper Fristedt bakom på andra platsen och Rasmus Hedberg upp då på en tredje plats. Det är som är inblandade under dagen D och då 800 stycken upp i luften. En DC3 är 19 glada meter lång. Glada miner nere från prisutdelningen. Den väger 8 ton och har en startvikt på 12 ton. Ja, lite flyginformation också mina damer och herrar. Men jag vet några som vill ha pallen. Såg jag just nu i resultatet att Rasmus Hedberg smiter upp på tredje platsen. Det innebär att Erland Olsen har fått 5 sekunder tillägg. Har han visst han fått det? Trillade han ner på fjärde platsen. Tyvärr inte riktigt koll på varför han fick det. Vi får ta reda på det till nästa race. Men vi har Rasmus Hedberg ska då få kliva upp på en prispodium en liten stund i så fall. Jo.
få höra här bakgrunden att det ska vara någon oschysst körning. Vi får grotta i detta lite grann. Han har fått mer smak på Radical Cup här när han har hoppat in igen. Andra plats, John Albrektsen! Vi ska, medan vi avnjuter lite bilder från prisutdelningen på Radical, ta och blicka framåt när i STCC Plus är nästa, nämligen motorcyklar och Pro Superbike som vi drar igång. Racet börjar klockan 13, vi drar igång här från klockan 12.50 med lite uppsnack tillsammans med Macke. Lite skvaller ner från depån och sen är det full action igen i Pro Superbike. Så klockan 12.50 igen. Om knappa timmen så är vi tillbaka på STCC+. Dags att ta ditt varumärke till Pole Position. Felestad New Wave Profile, din profilpartner.